Har du gjort det? Nei. Det har jeg ikke. Har du hatt noen rolle i forsvinningen? Nei, det har jeg ikke hatt. Snart har det gått 3 år sedan miljardärsfrun Anne-Elisabeth Hagen försvann spårlöst från sitt hem vid Sloravägen 4 i Lørenskog utanför Oslo. Maken Tom Hagen är fortfarande anklagad för mord eller medverkan i mord och en man i 30-årsåldern är misstänkt för medverkan i själva bortförandet. Men både Tom Hagen och 30-åringen förnekar all typ av inblandning i något brott. Under det senaste året, 2021, har polisen hunnit med att göra nya sökningar. Den norska polisen säger bland annat till NRK att de fått fler och fler svar om försvinnandet under det senaste året. Och de säger att de kommer att prioritera de så kallade kryptospåren samt fynd på platsen och kartläggning av människor som har rört sig i området. Utöver kryptovalutaspåret är andra viktiga ledtrådar från brottsplatsen kuvert till själva brevet, ett buntband som har hittats inne eller kring huset och ett par skospår. Ganska tidigt i utredningen hittade polisens kriminaltekniker skoavtryck i och runt huset som ska komma från märket Sprox. Och dessa skospår är polisen ganska säkra på är kopplade till själva försvinnandet. Ett dussintals poliser arbetar fortfarande för att ta reda på när och hur Anne-Elisabeth försvann från sitt hem i Lørenskog den 31 oktober 2018. Polisen kallar själva huset på Sloravägen 4 för en brottsplats. De tror det var där hon dödades och därför borde svaret på försvinnandet ligga i själva huset. Polisen tror att hallen är en av de centrala brottsplatserna. Flera ledtrådar har hittats där som varit viktiga i den snart 3 år långa utredningen. Enligt Tom Hagen själv åkte han hem för att han blev orolig då Anne-Elisabeth inte svarade i telefonen när han ringde. Och han menar att han märkte inte något av de märkliga spåren eller föremålen som fanns i hallen när han kom hem. Insidan på huset ser ut så att från ytterdörren går du rakt in i en liten hall. Från hallen har du direkt tillgång till ett litet badrum och 2 vardagsrum. Det finns också en trappa ner till källan från själva hallen. I hallen finns bland annat en byrå, ett vapenskåp och en röd stol. Tom Hagen säger att han inte märkte något konstigt eller ovanligt varken i hallen eller på stolen när han kom in i huset. Enligt honom sprang han bara runt från rum till rum för att hitta sin fru. När Tom Hagen har sökt igenom alla rummen i huset efter Anne-Elisabeth går han in i badrummet. Och även där har polisen hittat viktiga spår. Man har hittat blod både på golvet och på väggarna, men man kan dock inte avgöra när blodet har hamnat där. Enligt Tom Hagen själv var det då det slog honom att något allvarligt måste ha inträffat. Och det var också därifrån han upptäckte brevet på den röda stolen. Jämte det här brevet på stolen låg även en klocka och 2 ringar. Både ringarna och klockan tillhörde Anne-Elisabeth. Och det finns fler märkligheter i själva hallen. Förutom kravbrevet och Anne-Elisabeths tillhörigheter har polisen även hittat fotspår i hallen som inte kommer från Hagen eller Elisabeth. Och det är dessa skoavtryck som antas komma från den så kallade Sprox-skon som hittades på flera ställen runt om i hallen. Vad vi vet än så länge idag så har de inte lyckats spåra tillbaka vem sko det är. Men skorna är en ganska stor storlek så det lär komma från en man. Han upptäckte också att familjens hund, Tassen, var inlåst i vardagsrummet närmast badrummet. Anne-Elisabeth Hagens familj har informerat media att de är övertygade om att det i alla fall inte var Anne-Elisabeth som stängde in hunden i vardagsrummet. Enligt Tom Hagen ringde han då sin frus mobiltelefon igen. Han hörde dock inte signalerna från Anne-Elisabeths telefon som låg i huset när han ringde henne. Senare hittade han dock hennes telefon liggandes på ett bord i vardagsrummet. Enligt Tom Hagen placerade hans fru vanligtvis inte telefonen på det här stället. Där syntes flera missade samtal från olika personer. Bland annat en elektriker som i flera timmar hade försökt få tag på Anne-Elisabeth utan framgång. Han säger att han då gick fram och plockade upp brevet och gick in i vardagsrummet för att läsa det. Brevet ska ha bestått av 5 A4-sidor och varit skrivet på bruten norska. I brevet anges att Anne-Elisabeth Hagen har kidnappats och att han måste betala en lösensumma på 9 miljoner euro för att de ska släppa henne levande. Och hela summan skulle betalas i den anonyma kryptovalutan Monero. Tom Hagen varnas i brevet för att kontakta polisen. Trots detta ringer han polisen på eftermiddagen klockan 14 och berättar om både brevet och att hans fru är borta. 20 minuter senare träffar han polisen på en bensinstation. Hagen tar med sig brevet för att visa upp det. Och nu efter omfattande utredningar har polisen lyckats ta reda på mer om både kuvertet och brevpappret. Med hjälp av utländska experter, CIA, Scotland Yard med mera, har polisen lyckats spåra tillbaka kuvertet och själva pappret som kravbrevet står skrivet på. Kuvertet tror de har sålts i butikskedjan Clas Ohlson, kanske även pappret. Buntbanden som också hittades på brottsplatsen har kunnat spåras tillbaka till kedjan Biltema. Undersökningar har också gjorts för att ta reda på vilken typ av skrivare som användes för att skriva ut själva kravbrevet med lösensumman. Den norska polisen har även gått ut och vädjat om tips från personer med expertis inom kryptovaluta. Och de menar att brevet och kryptovalutaspåret kommer att vara ett viktigt utredningssteg under sommaren och hösten 2021.
Än så länge har polisen sökt och kartlagt över 122 olika platser i både Norge och utlands. Men Ann Elisabeth Hagen är fortfarande spårlöst försvunnen.